Fortfarande jag och är Life Science-analytiker på Redeye. Vi kör igång med nästa presenterade bolag som är Episurf Medical där vd Paul Ryfors och grundare Leif Ryd kommer att presentera bolaget. Varsågod. Tack så mycket Anders. Paul Ryfors heter jag, vd på Episurf Medical. Vi kommer göra det här lite annorlunda idag. Vi kommer höra direkt från vår grundare och numera styrelseledamot Leif Ryd om hur det går för Episurf och vad som är viktigt för oss. Leif var professor och verksamhetschef för ortopeden på Karolinska. Han fick då ett val och han valde då sin hobby, Episurf, och har nu utvecklat den under 10-12 år. Sin andra hobby, segelbåten, den är såld och nu är det fullt fokus på att ta Episurf ut i världen. Och just nu ska han berätta då varför han är så optimistisk. Tack så mycket. Tack Paul. Ja, jag har blivit ombedd att presentera det kliniska, ortopediska, medicinska perspektivet på bolaget. Och då är det så här att under de första 10 åren av de 13 vi nu har hållit på så drevs vi av, kan man säga, förhoppningar och tro på att det här skulle fungera. Sedan ett par, tre år tillbaka så har vi insett att det gör det verkligen. Det här fungerar. Och det har ju känts naturligtvis skönt, inte minst för mig, men det räcker inte. Vi måste kunna dokumentera och hänvisa till publicerade fakta. Och det kommer vi kunna göra och därför kommer 2020 bli ett transformativt och viktigt år för företaget. Kliniska data är utomordentligt viktigt. Vi har lyckats attrahera en liten grupp, så kallade early adopters. De finns i alla fält. De är ofta akademiskt baserade och de är intresserade av vad man kan säga att deras uppgift är just att testa nya idéer som kommer fram. Och med deras hjälp har vi lyckats ändå driva fram en liten knoppande business. Men för att det här ska bli riktigt bra så krävs det att den vanliga ortopeden tror och vill testa det här. Och då är det så att den vanliga ortopeden, medan han förvisso är en ganska prylfixerad individ. Ortopeder älskar pryttlar. Ortopediska operationssalar ser ut som snickeriverkstad med mejslar och hammare och stämjärn och sågar och skruvar och muttrar. Men liksom alla andra kirurger så måste ortopeden ha en djup innerlig övertygelse om att det här är något bra att göra när han då ska ställa sig och skära i medmänniskor. Det gäller alla kirurger. Och därför så tillbringar ortopeden de första många åren av sin karriär med att försäkra sig om att det han har blivit lärd fungerar. Han efterundersöker sina egna patienter. Han läser vetenskap. Och efter, ska vi säga, 8-10 år så har han utvecklat en arsenal av operativa ingrepp som han vet fungerar. Och sen så kommer vi och säger att nej, men så ska du inte göra. Du ska göra på det här sättet istället. Ja, då tittar han ganska skeptiskt på mig och så säger, men Leif, vad har du kliniska data? Ja, men titta här, vi publicerade för 2 år sedan ju 10 patienter. Ja, säger han. Men vad har du 5-årsdata någonstans? Han är skeptisk och han är inte övertygad. Därför så kommer det vetenskapliga paket som vi kommer kunna hänvisa till under 2020 att vara av stor betydelse. Vi har ett material på 75 patienter som är sammanställda av ett dussintal europeiska ortopeder. Det är inskickat för peer review och det har vi pressmeddelat alldeles nyligen. Vi har 30 svenska patienter som håller på att efterundersökas efter 2 år. Det materialet är sammanställt. Det har varit inne för peer review och kommit tillbaks med små kommentarer. Det är också pressmeddelat. De 10 patienter som vi publicerade för 3 år sedan, de håller på att efterundersökas efter 5-7 år. Det håller på att sammanställas. Inga resultat är klara, men vi vet att ingen av de här patienterna är i alla fall reviderade, det vill säga omopererade. Omoperation, som sagt. Bolaget är ålagt av myndighet att bedriva vad som kallas för eftermarknadsundersökning.
Vi måste hålla koll på våra komplikationer, adverse events, serious adverse events. Och det är en förutsättning för att vi ska få behålla vårt CE-märke. Bolaget känner till 14 stycken revisioner, det vill säga där implantatet tagits ut för att det inte fungerade. Bland dem knappt 700 patienter som är opererade. Det här kommer publiceras i ett company white paper. Det är jag som kommer sammanställa och publicera det eftersom det inte finns något europaövergripande kvalitetsregister som kan samla ihop de här data. Nere i Charité, universitetet i Berlin, så undersöker man med gånganalys 10 patienter som fått en episealer och jämför dem med 10 patienter som fått en total knäprotes och 10 friska försökspersoner. Och där kommer vi visa att episealerpatienterna, de rör sig på ett normalt sätt eftersom ju vi med vår patientanpassade teknologi återskapar det alldeles normala knät. Det sjätte pappret i det här paketet, det är om cost utility, och det vänder sig inte i första hand till ortopederna utan det vänder sig till betalarna, det vill säga skattebetalarna eller försäkringsbolagen. Så här är det. Tänk er ett tillstånd, vilket som helst egentligen, men varför inte ett hål i brosket längst till vänster. De ska behandlas, de här patienterna ska behandlas på två olika sätt. Det ska vara en kontrollerad studie och då mäter man hälsostatus på de patienterna med etablerade instrument. Det finns ett flertal. Hälsostatus kan då läggas en siffra mellan 0 och 1 med 3 decimaler, till exempel som ni ser här 2, 3, 5. Sen gör man sitt ingrepp, till exempel en episealer och till exempel en kontroll, guldstandard eller sånt där. Och ett år senare när patienten är tillbaka rehabiliterad, all sjukgymnastik avslutas, så gör man samma mätning om hälsostatus en gång till. Och då kan man tänka sig att siffrorna ser ut som ni ser här, 5, 3, 5 och 3, 3, 5. Då har hälsostatus på den övre raden ökat med 0,3. Sen kan man ponera att det håller i 5 år. Då har man 0,3 gånger 5 i 1,5 kvalitetsjusterat levnadsår. Quality adjusted life year. En quality. Och på motsvarande sätt på den nedre raden har man vunnit en halv. Skillnaden är en quality. Och en quality i ekonomiska sammanhang är åsatt ett acceptabelt pris på cirka en kvarts miljon svenska kronor. Så om upfront-kostnaderna i samband med operation och rehabilitering, sjukgymnastik etc. understiger det, så anser man att behandlingen är kostnadseffektiv. Och allting pekar på att vi kommer kunna visa det. Artros. Episurf behandlar inte artros i knäleden. Men artros i knäleden är ingenting som flyger på patienten över en natt eller ens över en vecka eller månad, utan det är en biologisk process som kanske tar 30 år att mogna. Det börjar oftast med en traumatisk episod längst till vänster på den här tidsaxeln. 5 år senare kan det se ut som på den vänstra bilden. Möjligen kan ni se den lite kullerstensaktiga ojämna ytan i centrum och det jämna brosket längs kanterna på den bilden. Det här är ett broskmatrix som börjar skrumpna ihop. 10-15 år senare kan det se ut som på mittbilden, ett hål i brosket, och det är Episurf's window of opportunity. Och ytterligare 15 år kanske det ser ut som på högra bilden. Det här är knä med artros och det är moget för total knäprotes. Diagnosen artros, det ställs någonstans mellan bilderna 2 och 3 i form av en stående vanlig röntgenbild där man kan se att avståndet mellan lårbenet och underbenet börjar krympa ihop, oftast på insidan, som ett resultat av att brosket, som ju utgör själva mellanrummet, börjar kollapsa. Den här bilden visar ett diagram. Det är ett publicerat diagram som visar det förväntade utvecklingen av total knäproteser i USA mellan åren 2010 och 2030. Man projicerar här en ökning på 4-6 gånger. Vad det gäller knäproteser, den undre kurvan visar antalet höftproteser. De här förväntade knäprotesoperationerna motsvarar en otrolig utmaning för sjukvårdssystemet.
Den här bilden, den vänstra bilden, visar kommer från det svenska knäregistret. Det är det första nationella kvalitetsregistret i världen. Etablerades i Lund 1975 och har fått efter det hundratals, om inte tusentals, efterföljare internationellt överallt. Själva kurvan visar den kumulativa revisionsfrekvensen efter 10 år. Den ligger på cirka 5%. Omvänt så är alltså survival rate 95%. Motsvarande siffror för Episurf syns på den högra bilden. Skalan är lite annorlunda, men resultaten är samma sak. Vi har ungefär en kumulativ revision rate på 5%. Men titta på formen på kurvan. Man hade ju förväntat att ju längre tiden går, ju mer patienter skulle reoperera. Så är det inte alls, utan varenda en av de 14 revisioner som vi har sen känner till sker inom 3 år. Det är som om de patienter som vi av massa av olika anledningar inte ska operera, att de faller ut tidigt. Och efter 3 år händer det ingenting. Vi kan bara peka på att det håller i 6-7 år. Men det är inte osannolikt att det håller 10 år. Det kanske håller 15 år. Och vem vet, vi kommer kanske så småningom kunna visa att vi verkligen stoppar utvecklingen mot artros på ett tidigt stadium. 2020 blir ett transformativt år. Det här vetenskapliga paketet betraktar vi som en breakthrough. Det är ett genombrott för oss och visar resultaten i flera olika dimensioner. Och detta medan alternativa behandlingsmetoder faktiskt svävar lite i motvind. Mikrofrakturering har visat sig fungera någorlunda på unga patienter, men man blir mer och mer varse att det här håller i ett par, tre år och sen så blir resultaten mycket sämre. Allograft, det vill säga benbroskpreparationer från lik, ja, det är en metod som fungerar. Och i USA används det ganska mycket. Inte alls i samma utsträckning i Europa och överhuvudtaget inte i Sverige. Det är dyrt och det är begränsad tillgång till det här. Sen har vi cellerna. Denna ikoniska tanke att man skulle kunna odla och transplantera broskceller som publicerades första gången av en svensk grupp i New England Journal of Medicine. Det där har man hållit på att arbeta med i 25 år och man kan säga att det har absolut inte slagit an. Det opereras mycket få sådana här patienter i Sverige och även internationellt. Det är extremt dyrt. Det är lång rehab. Det här är en långsam biologisk process och det tar något år eller till och med 2 innan de här patienterna kan använda sina knän ordentligt. Och dessutom har regulatoriska myndigheter bestämt att så fort man tar ut en cell ur kroppen och gör någonting, till exempel odlar den, ja, då ska det betraktas som en drog, en medicin. Och då ska det genomgå fas 1 och fas 2 och fas 3 studier och det kostar hur mycket som helst. Så att vi står inför ett transformativt år. Vi har ett problem, nämligen hål i brosken, som fortfarande är ett enigma. Det är ett olöst problem. Det här vetenskapliga paketet som vi kommer kunna hänvisa till. Vi har alltså visat långa, goda och långvariga resultat. Och jag tror jag kan säga att Episurfs situation i slutet av det här året kommer ha få motsvarigheter vad det gäller andra behandlingsmetoder med samma goda och långvariga resultat. Tack så mycket. Right. Bra, tack så mycket Leif. Och då är det välkommen Paul upp också på scen. Ska vi stå så här? Ja. Ja. Hej. Om jag skulle be er beskriva 2020, vad vi har framför oss, helst bara med ett eller två ord, hur skulle ni sammanfatta det då? Börja med dig Paul. Nej, men ett eller två ord. Nej, men vetenskap och vetenskapliga bevis, om du vill ha två ord. Ja, marknadsföring med hjälp av de vetenskapliga bevisen. Ja.
Du pratar även också om 2020 som transformativt och genombrott. Men ni kan väl, utveckla era svar lite där. Varför handlar det om vetenskaplig evidens under 2020 för Episurfs del? Det enkla svaret är att vi inte haft det innan. Det har funnits en studie med 10 patienter och publicerade. Det är jättefina resultat, men man måste väl säga att det är en väldigt liten studie och det har sina begränsningar med den mängden. Det vi gör nu är att vi går in i 2020 med 10 patienter och förhoppningsvis går ut 2020 med långt över 100 patienter i publicerade studier. Det finns ett stort värde i det. Och som Leif har visat på idag, det är en bredd i det paketet också med långtidsuppföljning, korttidsuppföljning och även jämförande studier. Ja, jag tycker egentligen att det är häpnadsväckande att vi har kunnat komma dit vi har kommit med de här ynka 10 patienterna. Jag har ju varit med i många av de här operationerna som instruktör och det finns en aha-upplevelse bland operatörerna när de använder de här instrumenterna. Det är en väldigt enkel och korrekt, precis operation. Och det uppskattar ortopeder. Men sen är det ju det här att data saknas. Va? Det ska hålla. Vi måste kunna visa att det fungerar långsiktigt. Lite revision. Patienterna går på ett korrekt sätt. Och det är en väldigt bredd i det här paketet som vi ser an med tillförsikt. Mm. Är det du just sa, är det man behöver visa för att man ska klassa små metalliska implantat för det här tillståndet som framgångsrikt? För det har ju inte prövats riktigt förut, just små. Nej, ja, nej, men det är riktigt. Det finns en skepticism i det här fältet när det gäller att metall leder mot påsk. Det finns andra exempel på att det sker och det fungerar. Och det har ju vi haft som rättesnöre när vi har trott på det här. Men vi måste kunna visa det. Och det är alltså, de här revisionskurvorna är anmärkningsvärda. Det här, alltså, brosk står ut med att leda mot metall. Jag känner inte den minsta tvekan i det. Mm. Vi har så mycket data som visar det. Och det kan vi sticka i ögonen på våra skeptiker. Och det är väldigt skönt att kunna göra. Ja. Och jag vet att en av dina initiala frågeställningar, Leif, när du grundade det här bolaget var just, ni botar inte artros, det är inte det som är ert mission kanske, men det var en frågeställning från dig tidigt i skapandet av Episurf. Vad händer med artrosutvecklingen? När kan man claima det så att säga, eller vart är man i den processen? Ja, du får gärna svara båda två på den frågan. Alltså det är en jättebra fråga. Och vi lär oss ju här. Vi har ju en ideal indikation på ett väldigt runt hål i brosket. Och så ska det vara normala kanter och så ska som omsluter implantatet. Nu visar det sig att ibland är inte hålen alldeles runda och det står ut lite, det kan se ut som en stjärna och ibland lämnas en liten av de där stjärnorna, kan vi inte hantera spetsarna. Det tycks gå bra. Det här lär vi oss och det utvidgar möjligen indikationerna. Men framför allt det som är viktigt är ju att vi kommer kunna gå, det är så i den här branschen att när det kommer någon ny produkt så testar man det på de patienter som man har besvär med om man är en ortoped. Det vill säga, det är inte så många patienter som får det här som första operationen hittills, utan det är efter mikrofrakturering, efter någon sån här plugg. Det finns en mängd olika alternativa behandlingsmetoder som inte då har, i den patienten visat fungera, och då testar de det här. Och det är mot den bakgrunden de här resultaten ska ses. Vi har stora förhoppningar att när vi kan operera patienterna som first surgery, alltså som det första operationen får för den här skadan, ja, då bör rimligen resultaten bli ännu bättre. Mm. Ja. Vill du lägga till någonting där, Paul? Nej, men det är ju en superstor fråga för branschen. Och det finns ingen som kan säga att vi stoppar artros, och man ser ibland bolag som säger att de
botar artros, och det är, jag tycker inte alls det är bra, för det gör man inte. Man kan möjligtvis lindra smärtan, så vitt vi vet. Därför är det intressant att se vad som händer. Och med våra patienter, vi har ju flera som då har kunnat återgå till ett normalt liv efter att ha haft kraftig smärta, och om de får hjälp i 3, 4, 5, 7 år och sen gör en knäprotes, då är det fortfarande en otrolig framgång. Mm. Skulle det nu vara så att, vi tänker alltid på några av våra första patienter som då mår toppen, att de inte behöver en knäprotes i framtiden, ja, då är ju det otroligt intressant vad man kan göra utav det. Men den frågan är lika spännande som den är, så lika ödmjuka måste vi vara, att den ligger liksom längre fram. Ja. Det är inte vårt fokus idag. Ja. Ja. Jag hugger tillbaka till dig, Leif. När vi pratar på, och inte minst ut mot investerare, så vi pratar vi mycket om att det går långsamt, eller det är en trögrörlig industri. Leif, kan inte du ge ditt perspektiv från det? Vad är det ändå som driver ortopeder och driver ett ändrat beteende hos industrin? Och hur har det ändrats ur ett historiskt perspektiv? Ja, alltså det är ju, det är ju kliniska data, men när vi tittar på artros, så jag menar, för 50 år sedan, för hur ingenting, då hade man ingenting annat än steloperation. Då fick man steloperera knät på de här patienterna, och det är ett knä som är stelt, det är ju inte ont, men det är väldigt otympligt att dra med sig, och ja, det är ingen bra situation. Sen kom knäproteserna och det fungerade bra. Uniknäna och totalknäna kom egentligen samtidigt, och sen har man varit ganska nöjd med det under lång tid. Nu visar det sig att 20% av patienterna som får totalknä är missnöjda med sina knä. De kan inte göra vad de tycker att de borde kunna göra. Det är möjligt att vi opererar patienter som är i ett bättre status nu. Man hade ju då en pool av förfärliga knän som ju blev väldigt mycket bättre, även om de inte blev helt bra. Det är vi förbi. Nu så ser du de här utvecklingarna, och så här, den enorma ökningen av knäproteser som ju är en börda som samhället måste bära. Och kan vi komma in och visa att vi kan i alla fall bromsa, och möjligen till och med i framtid stoppa, så är ju det en otrolig tilltalande för alla inblandade. Ja. Du nämnde uniknän. Finns det någonting man kan du får gärna förklara vad det är först, och sen också, är det någonting man kan lära sig hur det har ändrats, eller ja, helt enkelt lära sig utav där för att applicera på ert segment? Ja, alltså, ja visst. Alltså ett totalknä, där sätter ju hela knät. Men ofta så är artrosen, sitter på insidan av knät av belastningsskäl etc. Och då ersätter man bara den. Och det här är tilltalande på sitt sätt, men det ställer större krav på kirurgin, för att man måste ju anpassa positioneringen av den protesen till den del av knät som är kvar. Mm. Och om inte det stämmer överens så känns det konstigt i knät. Ja. Och det visar ju på vikten av att få patientanpassning. Och då kan man se epicillen som en fortsättning på den, nämligen en patientanpassad, helt patientanpassad implantat, inte bara formen utan även instrumenten, som gör att vi kan sätta in den med stor precision. Ja. Right, vi har kört över tiden. Det var kul att prata framförallt med dig, Leif, men det är alltid kul att prata med dig också, Paul. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.